och Här har jag nu ett besked att lämna. I nästa års valrörelse så kommer Socialdemokraterna att ledas av någon annan än mig. Jag har meddelat partiets verkställande utskott och valberedningens ordförande att jag vill lämna uppdraget som partiordförande på partikongressen i november och därefter också att be om att bli entledigad som statsminister. Jag har tidigare varit helt inställd på att fortsätta en mandatperiod till och sedan lämna över stafettpinnen. Men det här beslutet har mognat fram nu under en tid. Jag har snart varit partiordförande i tio år, statsminister i sju. Det har varit fantastiska år. Det jag jag har haft ett fokus oförtrutet på att göra det bästa för Sverige och det bästa för alla de människor som lever här i vårt fantastiska land. Men allting har ett slut. Och jag vill ge min efterträdare de allra bästa förutsättningarna. Det blir också tydligt då gentemot medborgarna över tid vem som kommer att vara Socialdemokraternas partiordförande och statsministerkandidat. Jag är också övertygad om att en ny partiordförande kommer att ge partiet och arbetarrörelsen alltså ytterligare energi, och det kommer vi att behöva. Så socialdemokraterna.